Kör ett till kast bara för syns skull. Nu är det bra. Det ser mycket jävligt action ut. Bra, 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 bra. Ja. Well, we're out here in Whiskey River hunting for tarpon. 12 o'clock, 12 o'clock. Face shots in the car. We're doing face shots in the car. Yeah. Yeah. Face shots in the car. Yeah. Presentation casting. Ja. Mm. På riktigt.